alltså inget ställe är ju för litet eller för stort för oss för att utreda. Nej. Och nu ska vi besöka en familj då som, de bor i en villa. Men de kan knappt vara där. Alltså vi har ju varit förbi det. Ja. Vi har försökt utreda det här några gånger nu, men varje gång har det hänt någonting. Antingen har vi blivit sjuk, vi har blivit totalt utbrända vill jag bara säga. Men alltså så sliten så vi orkar inte. Vi kommer inte ge huset rättvist. Så idag är typ första dagen vi känner okej, nu tar vi oss an det här. Så det är... Men jag har ändå hört av, jag har haft ganska bra kontakt och sådär. Och jag mejlade där precis innan också. Fast det var det sista. Men nu har inte de svarat. Så jag hoppas verkligen att det inte har hänt någonting nu då. Ja, men vi chansar, för dig som tur är, det är ganska nära Borås. Vi behöver inte åka de här 4-5 timmarna utan vi är ganska nära. De vill vara anonyma med huset. Vi kommer inte kunna visa huset. Vi kommer visa invändigt. De har inte bestämt sig om de ska framför kameran heller. Nej. Så vi får se om de kommer sitta framför kameran. Vi kommer försöka få dem att berätta om det. Annars blir det du som får återberätta det. Men som sagt, det de upplever här, det är ju helt otroligt. De har till och med fått köpa en husbil. Så när det blir för mycket så då sätter de sig i husbilen. De åker bara typ 100 meter från huset så blir allting lugnt. Men det var ju när vi besökte huset också. Vi fick ju direkt så här, nästan så här panikångestattacker inne i huset. Vi hade inte med någon utrustning då, men just den känslan som är så, det är så, jag tror kommer bli svårt att försöka dokumentera det. I och med att det är just det man känner. Men vi hade inga grejer med oss nu, så nu kanske vi får utslag och kanske någonting som indikerar på att det faktiskt stämmer det de upplever då. Men vi tar den som hade huset innan. Han har ju varit väldigt duktig på det här med radio och kortvågsradio och allt det här. Så den kommunikationen förhoppningsvis vi kan få här kan ju bli otrolig. Vi kommer ju testa både Spiritboxen, kanske SB11 till och med. Vi tar också och testar Polticomen och all den kommunikationen. Så provar vi också EVP. Vi tar våran app och så kör vi en live EVP helt enkelt för att se om vi lyckas dokumentera han. Just det. Den här mannen hade ju också en väldigt konstig hobby kan man säga, för att nuvarande ägare, de hittade ju gravstenar nere i källaren. Och en minneslund på deras i deras trädgård. Så de har ju kvar en sten och en sten har de väl grävt ner, sa de. Men så det är väldigt märkliga tidigare ägare. Plus att de pratar om att man även har haft väldigt mycket så här psykisk ohälsa av de tidigare ägarna. Och att de har mått väldigt dåligt där. Så det är kanske inte så konstigt att den här familjen som bor där känner samma sak. Ja, vi får se vad som händer. Men det blir väldigt spännande. För man vet ju aldrig. Det är ju kanske de här ställena det mest fantastiska händer också. Då kör vi igång EMF-svepet i den här tvåplansvillan. Den är inte så enormt stor utan det är ju bara 2 våningar. En bottenvåning, en övervåning där sovrummen är. Sen har vi då källarplan som också ska titta på då. Vi kommer köra EMF-svepet som vanligt med en K2-mätare och en ML-meter. Och de mäter då EMF-förändringar och temperatur. Just nu 21,5 grader inne. Så vi börjar på bottenvåningen, går upp på andra våningen och sen tar vi källan. Det är ju väldigt små utrymmen här nere, så att nästan bara så att jag får plats i de här. Här är vardagsrummet. Och det är ju här i vardagsrummet faktiskt, och bakom det Niklas som man har sett då skuggor passera. Inte samma känsla som vi var nu här sist. Jag vet inte om du känner också det. Men den kom ju på övervåningen. Eller hur? Ja, men jag kände redan då i köket. Men nu är det inte likadant. Nej. Intressant. Det kanske man vet om att vi är på G här nu då. Och den här skylten också här uppe. De pratade om den sist ni var här och då sa man det att de hade hittat den men de vill inte slänga den av någon anledning. Så nu är den här i köket istället.
Lite information om huset egentligen, för det står ju när värmesystemet är installerat. Och av vem. Toaletten lång och smal. Det är inga EMF överhuvudtaget här. 21,2 grader och där var bottenvåningen klar. Då går vi upp på andra våningen tycker jag. Då börjar vi med den här trappen här. Här är ändå lite yrsel igen känner jag. Vi får se vad du känner när jag kommer upp. Känner jag en lite av det vi hade sist. 22 grader, varmare uppe självklart och så är det inget konstigt. Inga EMF-utslag. Lite så här halvyrsel då. Någon som är här inne i det här sovrummet. Någon som vill kommunicera med oss och komma nära oss. Lite svalare rum, 21,5, men det är ju inte heller på solsidan nu så att inget konstigt. Och det här måste ju vara barnens sovrum. Hur känner du? Känner du någonting här? Nej, inte just nu faktiskt. Lugnare än sist, för sist vi var här uppe. Ja. Alltså ville vi nästan bara gå ut därifrån, för det var som himla så här panikångestkänsla nästan. Men det är inte samma. Det är inte samma faktiskt. Och det här kan ju också vara bundet till de som bor. Kan det vara. De var ju med oss när vi gick runt här. Och vi får testa lite grann, tänker jag, inför kvällen också. Att vi tar och provar att antingen så går... Ja, vi kommer gå själva. Vi kommer vara, jag och Niklas då självklart. Och sen att vi tar med ägarna, kanske en och en eller båda två. För att se om det händer någonting. För just nu har vi inga EMF-värden överhuvudtaget här. Alltså, det är 0,0 på allt. Men alltså bara normala temperaturförändringar. Ja, för nu är vi ju klar. Hela byggnaden är ju klar. Ja, källan. Ja, vi ska ju gå ut. Ja. Vi ska inte vara i byggnaden mer utan nu ska vi ut och så ner i källaren. Precis. Vi tar den då får vi se. Men bra inför ikväll tänker jag. Här hittar vi å andra sidan. Missar upp väg upp för trappan. Här har vi väldigt starka fält. Men som ni ser också, det avtar ju med avståndet. Så ungefär här då, drygt en 80-90 cm ifrån centralen. Inga utslag alls. Jo. På millimetern lite släpande nu 0,9, men det sjunker också. 0,3, 0,0. Så stolpen är gränsvärdet. Man kan säga här ungefär, och då pratar vi kanske drygt 1,60 kanske. Ja. Ifrån. Men det är bra att känna till, då har vi det här. Missade faktiskt när vi gick upp. Ja. Och vilket betyder, jag känner inte av den här nere. Nej, du såg inte när du gick upp. Nej, för det var ju 0,0 värden när jag gick upp. Ska bara se om den dyker upp nästa med här. Och här är ju 0,0. Så därför har jag inte märkt av det. Om du för upp den då, när träffar du? Fortfarande 0,0. Här. Så ungefär när man går upp med den här höjden. Så hänger det med ända fram hit. Ja, det är stolpen. Precis. Ja, men bra. Nu har vi koll på det. Mm. Då tar vi oss ut och så går vi ner i källaren för att se. Inte heller en jättestor källare. 17,9 grader just nu. Inga EMF-fält, fungerar som en tvättstuga. Jag provar in här för att se hur långt vi kommer. Ingenting som strålar som sagt upp i huset eller ner i huset på grund av de här ledningarna. Så de verkar vara bra isolerade. Här har vi
varmvattenberedaren. Och väldigt små utrymmen som sagt. Du kommer inte ens in där, Niklas. Nej. Men inga EMF överhuvudtaget. Inga fluktuationer alls på mätarna. Nej. Men de har inte heller känt så himla mycket obehag precis här i källaren. Nej. Så att jag tänker att vi kanske går ner hit också. Men jag tänker att vi kan ju fokusera på att vara på de planen där familjen rör sig. Det enda är ju att de hittar ju gravstenarna. Det var här de hittade gravstenarna, precis. Det är ju det som är lite intressant. Och de var ju precis bakom där Niklas står i hörnet. Det var här stenarna var inmurade i väggen. Det var också det märkligt att de har gravstenar i källaren för det första. Jaha. Väldigt märkligt. Ja. Men inga EMF överhuvudtaget. 16,6 grader. Det som också är intressant med det huset är ändå att Johans sambo, alltså hon känner ju av grejer när inte han är hemma. Eller så fort han vänder ryggen till, då händer det saker. Han känner mer av det, så rent mentalt tycker det är väldigt jobbigt. Alltså att det är tungt, det är mycket så här, energidränage. Så pass att de till och med åker som sagt iväg härifrån för att de inte kan bo här. Men ingenting som visar på mätarna att det är någon form av höga EMF-fält. Och det är ju bra att veta nu. Sen kommer det bli intressant att veta ifall det sker när vi är här senare då. Och går in och börjar utreda. Normalt sett nu så brukar vi ju dra allt kablage, alla övervakningskameror. Men i och med att det är så pass litet så tror vi ändå på störst chans att försöka dokumentera någonting här ikväll. Det är att gå med handhållet och försöka sitta i det här. För det är så små rum också, man får inte de här perspektiven som vi vill ha när vi har övervakningskameror igång. För det är så himla små utrymmen. Så att vi kommer att gå runt handhållet på alla sessioner i olika konstellationer och försöka dokumentera det som händer här då. Så ja, dags för första sessionen. Då har mörkret infunnit sig och nu är det dags att börja utreda det här huset. Som sagt, det är ju inte stort, men det är ju också det att om någonting händer så har vi ju, vi är mitt i det. Det är inte ett stort slott med 5 våningar, utan det är verkligen 2 våningar och en källare. Så att jag tänker vi ska placera ut utrustning nu. Vi ska ta det till på andra våningen, lite grann sånt som låter, men även en liten nyhet här nu. Ni som har sett våra spökjakter vet ju om att vi har en hel del utrustning och Periscope känner igen, den som går på statiska fält. Och nu har vi en egen och det är PSD, som är alltså Paranormal Static Detector. Och den här funkar precis på samma sätt. Den visar riktning. Ni ser ju hur den ser ut. Väldigt, väldigt smidig. Och bara en knapp som aktiverar på det där sättet. Så att den ska vi ta och placera upp på, både på övervåningen men även här nere då. Sen har vi den i serien som vi känner till, PMB:n. Ultraljudet som skickar iväg en stråle, kalibrerar, mäter avståndet och om någonting passerar och bryter den här strålen av densitet så kommer den triggas igång. Så det ska också upp 2 eller 3 sådana enheter. Och så har vi våran PRP. Ifall någonting kommer nära antennen, jag visar hur den funkar. Så låter det så här. Om någonting nu tar i antennen så får vi det också. Så jag tänker vi placerar ut grejerna både på ovanvåningen och här nere och sen sätter vi igång. Det som är lite intressant är när jag står här när vi var på väg upp innan här. Den här trappen, på dagtid, jag vet inte hur du känner Niklas, men nu när jag var på väg upp här så kändes det som att någonting stod här i kurvan. Det är väldigt mörkt där precis, som en skugga. Och jag vet att de som bor här känner också av det här. Det är ibland någon som står, de kan inte ens stå och duscha bakom det i toaletten där. I det här badrummet, så att det, ja, intressant. Vi har ju lite bilar som åker förbi här, så man hör dem. Så mina ben känns tyngre. Jag tänker att vi sätter PRP:n mitt här i sängen. Här är ju sovrummet där. Och här känner de ju ett enormt obehag. Så jag tänkte att vi placerar den mitt i sängen här. Så om vi har någonting här så kan du röra i den antennen där. Bara lägga det här i sängen. Och det är egentligen bara 2 stora rum och en hall. Vad säger du om vi placerar PSD:n mitt här? På den här byrån. Så får vi se om någonting aktiverar den. Något statiskt fält som kommer in. Och PMB:n riktar vi, tänker jag, från bänken mot sängen här.
Där. Och egentligen, jag tycker vi håller oss till de här grejerna, Niklas. Att vi inte kör några fler grejer just nu här uppe. Så har vi ändå, vi har rörelse med PNB:n, vi har statiska fält och sen har vi PLP ifall någonting läggs eller kommer nära antennerna. Vi är ju likadant där nere. Vilket jävla obehag jag fick precis här i trappan. Alltså, jag höll på med ljudet. Därför jag stannade upp. Jag vet inte om du filmade mig precis. Ja, det kommer åt det här hållet. Alltså, det var som att någonting kom upp för trappan. Som mötte mig här. Jag känner den här fortfarande. Håren bara, wow. Jag kan inte se det. Men det är samtidigt här. Vi har det här elcentralen här nu. Och det ska vi komma ihåg när vi är här. Att det kan vara en naturlig... Alltså man känner ju av att det är EMF-fält här. För det märkte vi på våra mätare tidigare också. Ja. Så det ska man komma ihåg. Och det är kanske därför kroppen reagerar just nu. Men det här var precis som att någonting kom upp precis. Jag vet inte om det hade kameran riktad mot mig. Men jag hoppas det. Undrar om vi ska sätta Spirit Vibe i trappan när vi är här nere. Ja, det kan vi ju. Eller hur? Så låter. Va? Hör du? Donk. Ett sånt donk inifrån huset. Tänk att vi tar exakt samma egentligen på bottenvåningen också, så har vi samma instrument. Här i köket är ju en aktiv plats där man sätter den här skuggan. Vad säger du om vi sätter B-sten eller PLP här? Ta statiskt här. Okej, direkt börjar. Så du? Ja. Okej. Kan du göra det en gång till? Vad betyder det där? Såg du hur den gick? Ja. Åt två olika håll. Jag vet inte, men det kan ju vara att den... Prova att starta om den, ge samma sak igen. Nej. Om man tittar på hur den betedde sig, som att de spred ut sig. Och alla gick dit bort. Och så rös jag till efter benen här. Gjorde det? Ja. Det är som att energin kröp ner från bänken efter golvet ner hit mot mina ben. Jag är ju i shorts. Men det var intressant. Och du provade att starta om den och det gjorde inte samma sak. Utan... Ja, nu står den där. Någonting var det som hände. Något statiskt var det igen då. Ja. Laddat fält. Vi sätter då PNB:n och PRP:n här inne då. Lägger PRP:n där då. Lägger det mitt på. Ja. Där har vi den. Ganska nära soffan, det är en samlingspunkt. Om det är någon som sitter i soffan så rör den där, är du snäll. Tappa fokus hela tiden. Gör det? Jävligt irriterande. Jävligt skumt. Ja. Och så sätter vi PNB:n i hallen. Bra. Och sen tar vi också, vi har ju den här trappen och jag tänker vi ska ju börja på bottenvåningen. Så att om vi tar och sätter Spirit Vibe i trappen, så om någonting går där så kommer... En PRP, vart är den? Uppe. Den här är ju som sagt vid sängen. Så har den av när vi kom upp. Gjorde den det? Nej. Vi hör dig där. Kan du röra antennen där?
Kom. Vem är du? Andetag. Gillar du de som bor här? Gravstenen, hör du? Ja, nu. Gravstenen, det var skittydligt det där. Där ute eller? Ja, det finns en gravsten. Är det din sten som är här? Lämna nu. Vi kommer inte lämna det här. Dämpa den där en gång. Har den lagt av? PRP:n har lagt av. Lagt av, men den är i all fokus här på spiritboxen. Bra. Nu där fick jag ut tid för att se om den där går igång. Men det har den inte gjort. Vi vill gärna veta vem det är. Kan du säga... Shh. Hallå? Fuck, det var någon som skrek. Va? Jävla högt. I micken? Alltså någon skrek. Jag trodde det var någon nerifrån. Hallå! Eller någonting. Shit, jag bara ryser. Va? Jag trodde de som bor här kom in och skrek åt oss. Men de är utanför. De är ju en husbil ska jag säga. Shit. Det hördes i vänster lur. Då måste det fångas på kameran. Jag tror det. Alltså, jag står ju här utanför och det här. Jag står vid trappen. Precis där Tony kände obehaget. Det skriker, jag hoppas det fastnade. För det var... Shit, jag trodde det var någon som skrek från bottenvåningen. Det är därför jag ska kalla och titta ner. Alltså, som att vi lever om för mycket fick jag känslan. Nu får ni lugna ner. Det är för högt. Alltså... Vilken inledning. Alltså vad häftigt ändå. Alltså, riktigt stark inledning här. Vänta, får jag testa bara. Om det är någon här, skrik ut ditt namn igen. Skrik det igen så jag hör dig. Ingenting. De som bor här vill gärna veta vem du är. Säg ditt namn nu. Ryggen. Snart. Upp. Ryggen snart upp. Är det någon som kommer upp för trappen här snart? Är det någon som står här i trappen? Långa meningar. Han lät som en tjej. Hall. Ta den hall. Jag vet inte, det kan vara... Alltså i så fall inte. Då är det något. För det är den gravstenen står det hall på där ute. Ja, den sa nog hall då. För det... Eller hall, det är ju en hall. Nej, det är inte en hall. Jag tänkte det var hallen där nere. Vill du hälsa någonting till den här familjen som bor här? Jo. Vad vill du hälsa? Någonting långt kvar. Här känner ju familjen ett stort obehag i det här rummet. Tidigare ägare var ju duktig på det här med radiosignaler och sånt, va? Det var väl det han på med, antenner och Ja, precis. Kan du komma igenom och kommunicera via det här bruset som är? Spring. Vi ska inte gå någonstans. Varför är du kvar i huset? Är du fast här? Jag undrar om vi ska byta till Oblius. Det vi ska göra nu är ju att köra Obliusen och Tony och hämta den, så då kommer vi kanske höra de andra instrumenten. Eller Spiritboxen tar ju över allting. Vi kör. Ja. Vi hör inte PRP nu. Vi provar då. Ja. Flera gateway, alltså flera portaler. Eller gateway, vad betyder det? Ja, typ. Familjen känner ju ett stort obehag i det här rummet. Kan den, om det är någon som är kvar här, gå framför oss här mellan sängen och den här tvn som är? Vill du bara kommunicera med dig? Det är intressant att PRP är helt tyst. Ja. Den lockade upp oss och gav det där och så blev det tyst.
Det var som att jag ville kommunicera, för jag tyckte det var jättetydligt det här med gravstenen. Hall. För det står hall på den här. Vi måste bara analysera det här materialet sen, Niklas. Ja. Och att det chills kommer upp det här. Nej, för det är intressant det där med hall. Om det står på gravstenen. För det jag tänkte på hall, det är ju där nere. En vanlig hall. Jag visste inte om det där med gravstenen. För det är du som har varit och filmat och haft kontakt med. Nej, jag undrar på att det stod hall. Vi provar gå i korridoren igen då. Vi kanske ska röra oss neråt ändå. Ja, vi måste ju det. Så börjar vi där vi skulle. Yes, sa den. Ja. Vi testar det så, nu är vi ändå här bara. Ja. Är det någon som är fast i det här huset som behöver hjälp? Är det okej att familjen bor här? Titta. Ben. Ann. Och så fick du namnet Ann. Först är den titta. Ben. Ja. Titta på ben. Ann. Ann. Kan du röra någon av oss här inne nu? Du får röra oss, du får tillåtelse det. Sist vi var här så kände vi, eller första gången vi var här ska jag säga, så kände vi ju faktiskt nästan som en panikångestattack här inne. Det var jättesvårt med andningen. Man kände verkligen ett tryck här inne. Det går som inte att mäta riktigt. Men att det känns väldigt påtagligt om att vi inte skulle få vara här. Men då var också ägarna med. Så vi ska prova det. Vi ska prova lite olika konstellationer. Nu är det ju bara jag och Niklas som är. Men att vi ska prova att ta in dem en och en, tänker jag. Och om de vill sitta själv här inne sen. Men den där är ju helt tyst nu. Ja. Det är bra. Och då har vi varit här och kommunicerat. Och nu går vi ner, tycker jag. Ja. Är någon här i vardagsrummet? Ska vi prova, Niklas? Ska vi köra en EVP-session med LaxTon-appen? Ja. Om vi sätter oss ner och bara försöker vi så vi kan få någonting med den. Om vi testar nu och kör lite grann. Vi har ju avlösarna med. Den ställer vi där och har PRP i mitten. Vi kör en EVP-session. Ja. Jag tar de där lurarna bara. Och se om vi kan få med. Vi ställer en massa frågor, så lyssnar vi igenom alltihopa, så om någonting kommer igenom. Ja. Så vi testar och kör här. Får vi se. Då tar vi med LaxTon-appen här då. Är det någon som är med oss här? Vad är det? Vet inte. Det är som de går. Kan du säga ditt namn? För de som bor här vill gärna veta ditt namn. Vill du hjälpa dig ifrån? Smäll från hörnet. Är det någonting du vill hälsa till de som bor här? Och så en gurglande ljud bakom kameran där. Jag stänger igen. Jag stänger den. Skulle jag upp den här för att höra då? Är det någon som är med oss här? Vad är det? Det vi gör när vi lyssnar igenom sessionen, så att om någonting kommer i den här pausen efter min fråga, så kan det faktiskt fastna här. Och det är då vi kallar det för att det blir ett EVP. Då får man ju lyssna igenom det och se vad det skulle kunna vara då. Men vi fortsätter spela upp här. Kan du säga ditt namn? För de som bor här vill gärna veta ditt namn. Vill du hjälpa dig ifrån? Smäll hör då. Är det någonting du vill hälsa till de som bor här? Alltså en gurglande. Jag tycker vi gör så här, vi testar en spiritbox nu och så ser vi om den här
personen som sa hall. Eller om den här mannen är kvar, han som är på med radiovågor eller nu radio överhuvudtaget. Alltså om han var väldigt duktig så borde han kunna komma igenom här och använda det här bruset. För det måste ju vara den här bandbredden han håller på med. Precis. Vi testar. Den energi som har bott här innan, du som håller på med radio och sånt, är du kvar här? Kan du komma in till oss här och säga ditt namn rakt igenom det här bruset? Det är som en kvinna. Här. Det är som en kvinna innan bara gå och så här efteråt. Kan vi se skuggan av dig här ute? Det där var freakigt eller konstigt. Vi har ju PSD:n där. Den står ju där och det är en lampa i taket. Ja. Det blev mörkt en sväng, som att den blinkade till. Och det där är ju den som visar att den fungerar. Indikationslampa på Peter. Ja. Om du är här i huset med oss nu, kan du göra en hög smäll så kommer jag till dig. Gustav. Vi placerar om PRP:n upp på hyllan där. Så vi får bort den från mitten från oss. Testa det. Ser du den röda lampan där på byrån? Kan du röra vid den när du är snäll? Det var en hög smäll. Hörde det? Det är ganska häftigt det här ändå. Den bara drog igång på övervåningen. Vi kommer upp, får värsta kommunikationen och så bara... Men det är så det brukar vara ibland också. Vi så vi gör. Nej. Vi bryter först det här nu. Okej. Vi avslutar första sessionen här nu då. Jag tycker det, vi fick ju ganska bra. Jag tror vi ska vänta lite grann. Ja. Och se vad som kan dra igång igen här. Men vill ni oss igen någonting så rör vi något av instrumenten så kommer vi komma dit. Om det är någon på övervåningen, rör den där antennen som är på sängen. Ta tag i den bara. Men vad var det som blinkade till precis när vi ska starta? Den här inne indikerar på någonting mot fläkten. Okej, det var rörelse där då. Den tog någonting som gick där. Och vad ni ser då, det är den här vita lampan som lyser där. Den kommer släcka snart, men den indikerar på att någonting har varit nära och då ser det ut så här. Det konstiga är att det lät ju inte, och så nu blir det 2 prickar. Det var ju inget som lät. Nej, vi skulle precis starta. Jag såg bara att det blinkade till att det är ganska ljus när den där ligger och cirkulerar så där och scannar av. Ja. Så blir det bara mörkt och nu ser jag ju att det är bara rörelse vid spisen. Men det är där, när jag var här första gången, så var det där jag stod och jag kände det i nacken. Ja. Vi får nästan introducera. Johanna, du är ju en som bor här. Ja. Yes. Jag och min sambo och barnen. Och vi ska nu försöka röra oss här för att kommunicera det som är här. För det är ju ganska häftigt. Vi körde tidigare. Allting var på topp ungefär i 10 minuter sedan la det sig. Och det vi ska göra nu då, bara fortsätta. Ska vi gå in i det vardagsrummet där? Ska vi börja på bottenvåningen? Vi börjar på bottenvåningen. Yes. Och vi har ju spiritboxen här också så. Vi tar och flyttar PRP:n till soffan igen. Jag lägger den där. För det var där ni sa att det obehaget är ganska stort just i det hörnet där. I det hörnet där, ja. Ja. Så vi lägger den mitt på bordet där igen. Är någon med oss här nu? Säg ditt namn nu är snäll. Det lät som gå. Var ska vi gå? Ut. Du menar här? Ja. Här. Man direkt. För det är ju så, Johanna, det är ju mest aktivitet när du är här själv.
Så nu får vi testa lite grann. Nu är du med oss här och ska vi se om vi kan få igång någonting. Och varför ligger du ner där, Nicke? Ja, för det är så här, det är så här ni ligger och så är det obehagligt. Ja, det Från det här hörnet. Ja. Och du såg vad som hände direkt. Jag la mig ner och så satte jag upp armen och så bara man här. Jag ska se om jag kan känna att jag får ett obehag. Plus att jag ska se om jag kan kommunicera med dig. Den mannen som gör det nu, vem är du? Fokusen håller på fram och tillbaka. Ja, visst är det. Är det dig vi trycker på här nu på film? Fokusen hela tiden. Pulserar ungefär. Vill du ställa någon fråga, Johanna? Något som du vill fråga? Nej, säger de direkt. Nej. En av er. Nej, en av er. Vem av oss ska ställa frågorna? Säg namnet på den personen. Johanna. Med mansröst. Nej. Ja. Det enda man hörde var Hanna. Du är så att jag stänger ner här. Direkt har ställt en fråga. Vad du nu vill så startar jag igång den här. Vem är det som är här? Vad är det här för ljud? Hör du det låter? Ja. Det där är ett jätteskumt ljud. Allt är rätt. Inget svar på den frågan. Vem var det som bodde här innan vi flyttade in? Är du fast här? Helt tyst. Det här är ganska intressant. Det har vi haft mycket mer genom här. Jag kände ju som ingenting nu när jag låg ner. Så jag fick inget obehag. Jag fick bara den här mansrösten som sa här. Och sen försvann han ju typ. Men det var intressant när vi ställde frågan också. Vem är det som ska ställa frågan? Och då sa han verkligen ditt namn. Johanna. Vill du att Johanna ska vara kvar här och prata med dig mer? Wow. Vad var det där för röst? Men den lät sig lite creepy, den rösten. Ja. Men det var en jättekonstig röst som kom igenom där. Det är sånt djup i så fall också som måste sån ligga för att komma åt den. Ja. Då provar en gång till. Så den här mannen vi hör nu, eller vad det nu är. Vem är du? Säg ditt namn. Vi är två. Kolla vad det lyser där uppe i köket. Vad sa du? Nej, ingenting där. Det är så här, den här mannen som är här, du vet att han är ju någonstans här bakom, eller om han kan gå och röra sig överallt. Jag tycker vi går dit upp nu och se vad som händer när nu han är med upp också. Nu kommer vi upp igen. Vill du att vi kommer upp till dig? Kom. Kom mansröst igen. Kan du röra den i järnpinnen som är i sängen där, du snäll? Den indikerade nere någonting. Ja, jag såg att det blinkade till. Det är, Det är i köket. det är något som har rört sig i köket igen. Vi måste ju... Ja, där lät till och med. Det rör sig när man indikerar. Gå ner fort. Yes. Jag såg att Nu har vi det är rakt framför oss. rakt framför är någon som har rört sig här. Någon har promenerat där nu. För du ser ju här. På den nu så har det varit rörelse framför den här. Den gick upp. Ja. Och den lät ju till och med. Jag hörde Ja. det.
Kan du höra lite kommunikation här för sig? Ja. Vem är det vi har här? Här borta. Jag kan säga så här, jag röst in när jag kom ner. När jag tittade ut så stod en svart gestalt. Sen jag tittade tillbaka igen så försvinner den. Där var du nu? Nu är utanför dörren där. När vi kommer ner så går jag ner. Och så tittar jag, du går ju in hit för att filma det där. Så tittar jag ut vart vi har alla instrumenten. Och där är en kontur av någon svart. Så jag trodde Johan hade kommit in. Och Johan är den andra som bor här. Ja. Om du är här, kan du göra det en gång till om du är i köket med oss? Ställ dig bara framför den så kommer den att visa dig med en vit lampa. Jag ska visa hur nära de måste vara här. För om en lampa ska indikera på, för det var det här vi hörde. Och så blir det mörkt, så blinkar det till och så får det indikation. Så här var det. Och det var det vi såg. Jag såg det, eftersom vi har ett fönster där så ser vi ljuset uppåt. Och vi hörde ju det. Johan, om du ställer igen till Niklas där. Ja. Så får vi se om det händer någonting när ni båda är i. Det här ser ju också hur energin håller på att leka med oss egentligen. Nu lämnade vi här. Vi går dit upp och fokuserar. Då händer det här. Och när vi gick upp förra gången, nej, vi skulle gå ner och köra här nere. Då går PRP en gång där uppe. Ja. Kan du röra dig något på ovanvåningen är du snäll? Vem är det vi har här? Gå upp. Det var klockrent. Vill att vi ska komma upp alltså? Barnet. Vad var det där? Sant Arne. Ja, eller Arne. Barnet eller Arne. Alltså shit, jag ryser. Hörde du vad han Jag hörde det. Vem är det här? Är det Arne som är här? Det där är som ljud. Jo. Arne? Kan du komma in och ställa dig mellan mig och den här blåa lampan? Eller lampan som roterar här på bordet? Det här... Den där rösten som kommer igenom, jag ryser när jag hör. Sa den Arne? Det kanske den sa, men för mig blir det bara reaktion Barne. Ja, men jag vet inte. Det är säkert Arne. Barnet eller ja. För jag tror, det är så här. Arne är ju den som bodde där innan. Ja. Och det är Arne som har hållit på med de här med radio och allt det här. Gravstenarna. Ja, gravstenarna. Så Arne, om det är du, kan du röra vid den här lilla ljuset som rör sig här på bordet? Kan du röra den där järnpinnen där uppe i sängen? Kan du knacka någonstans? Det vi har fått höra också, att Arne var lite tillbakadragen, han var lite egen av sig. Ja. Han kanske inte umgick med så mycket folk, utan han var lite så här, så det kan vara lite svårt kommunicerat med att han håller sig lite för sig själv. Arne, vi vill ingenting illa. Kan du bara komma ner till oss här, eller ställa dig framför mig och så bara knuffa till den där på bordet, är du snäll? Du har nu chans att kommunicera och säga vad du vill till Johan och Johanna som bor här. Prata om det här bruset som Niklas har nu, som han sätter igång alldeles nu, om du vill hälsa någonting. Vill du hälsa dem någonting så säg det nu. Du vet vad det här är. Använd det här bruset för att säga någonting. Hej då. Jag tänkte precis säga frågan, vad sa hej då? Lämnar du huset? Gå upp. Det är fortfarande andra gången vi går upp. Vi går upp då. Då går vi upp då. Det är något här. Ja. Jag går ut lite. Okej. Ska du gå ut? Nej, jag går ut hit. Vi har den. Ja. Vem har vi här? Stick. Ilska. Jag är kvinna det. Ja. Vem är du? Arne. Arne. Arne, ja. Igen.
Vill du hälsa ägarna någonting här, Johanna och Johan? Varför är du kvar här? Ingen PNB har spelat. Nej. Enda vi har fått på rörelse, det är själva 360-pucken där nere. Ja. Ja, lite på PSD:n också. Ja. Är det Arne som är här nu? Det är som självklart. Sa Johanna någonting? Nej, eller du sa någonting? Nej, ingenting. Okej. Det lät som någon pratade från det hållet som inte kom därifrån. Det lät så utifrån. Alltså jag såg ett blått sken, hade jag sett innan. Kom bara under min hand. Jag tittade på skärmen. Ja. Under min hand kom som ett blått sken och under armen typ. Innan du kom in, Johanna. Ja, det är någonting. Och det var något ljus. Någonting passerade bakom din rygg där, Johanna. Vid tvn. Ja, det är... Gud. Jag funderar om vi ska testa fluxen i det andra rummet. Ska vi hämta den? Om jag går ner och hämtar den så. Vi väntar kvar uppe då. Ja. Alltså direkt när man går in här så känner man. Hur känner du? Alltså det är jättetung energi. Verkligen. Och det här är ert sovrum. Sover du gott här? Nej, verkligen inte. Vi har fått sova på soffan några gånger. Och så har vi tagit husbilar några gånger. Alltså ni lämnar Lämnar huset, ja. Det går inte att vara här då. Och kan du sätta ord på vad du känner då? Alltså det är ju nästan som panikångest man får liksom. Det är så att, alltså, man känner verkligen hur dålig energi det är här. Men till och med så att ni måste åka och lämna huset helt? Ja, det har vi gjort 2 gånger tror jag det. Ja, så ska det ju inte vara i sitt hem, menar jag. Nej, det ska ju vara ens borg. Ska vi testa här inne då? Ja. Och så vet så är det en PNB som står här. Det är riktat ditåt. Jag tänkte vi ställer den här tror jag. Vi testar den här. Yes. Du kan ju förklara hur den funkar. Jag kan ställa den närmare dig också. Det vi har gjort nu är att slå igång den Flux 2an. Den håller på att kalibrera. Och den ligger nu och pulserar. Och om energin vill prata med oss så kan den med grönt eller med rött då säga ja eller nej helt enkelt. Där ser det ju rött och grönt. Ja. Vi har ju den här Ghostboxen också. Ska vi testa den nu? Den är ju lite ny den också. Vi testar den. Vi kör den. Nu ligger vi och scannar. Så det jag kommer göra nu är att dra upp hastigheten. Och det här är ju typ som en Spiritbox. Skillnaden är väl att den här är digital. Och så öppnar volymen. Arne! Om du vet hur den här funkar. Ställ dig bredvid den och säg ditt namn nu snäll. Kan vi röra vid något av de här instrumenten som lyser? På fokusen hela tiden. Jag vet. Där. Hör du det här bruset? Kom och ställ dig bredvid den här. Kan du säga precis vad du vill till mig? Stänger lite grann. Det här är ju inte en nackdel, men det är ju så när man kör någonting som låter så här högt så blir det ju att man hör inte de andra instrumenten. Så vi hör ju aldrig om PRP:n går igång där nere. Vi hör inte den på köksbordet heller. Men det är ganska intressant. Nu känns det igen som att det bara... Ja. Vi gör så. Vi breakar här och så... Så skiftar vi lite så. Så skiftar lite grann så får även Johan hänga med en gång. Ja. Okej, gör vi en liten ny konstellation nu. Johan, du är med nu. Yep. Niklas, du filmar. Så gör vi lite Spiritbox. Jag tänker vi kör korta frågor.
igång med den och sen direkt efter stänga av den så att vi verkligen får ut det vad den vill det här som är här. Det vi har kommit underfund med, jag har suttit och pratat lite grann, det är ju det att det är som ett stråk om man tänker köket rakt upp till sovrummet. Det är ju där ni känner också kanske mest obehag i sovrummet, och det ligger ju precis i linje med köket där vi fick igång utrustning också. Så det är intressant att det är som en hotspot, som en typ av någon form av, om man pratar om portaler, om det är ett väldigt starkt stråk där instrumentet går igång. Vi går in och så börjar vi bottenvåningen och så går vi upp. Om vi stannar till här så kör vi en fråga här. Arne, om du är här, kan du säga och hälsa någonting till Johan? Det var inte så snällt. Vad sa han? Dö. Någon dö? Ja, tyvärr. Vänta, vi säger. Vad menar du med det? Förstår du att det är du som är död? Gå. Men han förstod att han var död. Jo. Jo. Ja. Niklas hör lite bättre än vad jag gör. Jag hör lurar på för mig. Är du fast i det här huset? Behöver du hjälp? Vi går in här då. Är det någonting du vill hälsa till Johan som är med här nu? Det är inte. Någonting du Johan vill fråga, någonting du funderar på? Man är arg på mig. Är du arg på Johan? Ska du röra oss uppåt? I trappen? Ja. Ska vi flytta den där PRP:n så här med där, Jag Tony? kände när vi var där inne att det var väldigt mycket, men just sen började det avta igen nu, känner man. Vad sa du, vill du flytta den först då? Hit och sätta den på här ute. Ja. Lägger den där vid spisen tror jag. Där? Ja. Om det är någon här inne nu. Den är järnpinnen och den röda lampan där. Kan du röra vid den? Ingenting. Vi gör så, vi knallar lite upp. Det är någon som brukar stå här i trappen. Någon. Det var som den här var lappen. Shit. Här brukar man känna sig väldigt iakttagen. Och så då Här brukar man ju känna sig väldigt iakttagen. Ja. Vem står här? Manström. Gå, vi ska komma upp till dig. Jag har ju fluxen med också. Ja. Ska vi lägga den? Om vi sätter den på sängen. Är det den ja nej frågar? Ja. Precis. Är det okej att vi är här inne i det här rummet? Du kommer också kunna kommunicera vid det här bruset som jag har gånger också. Är det okej att vi är i det här rummet? Du pratade innan om gravstenen. Vad vill du med gravstenen som finns här utanför? Vad vill du med gravstenen? Som en kasta. Frågar om man är arg för att jag förstörde hans gravsten. Ja, just det. Den ena där gick ju sönder när jag grävde ner den. Har du tillräckligt mycket... Känner du av någonting? Nej, det såg ut som någon tittade upp ur trappen och knä. Bara en svart skugga. Jag tänkte om det var den som blinkade till igen, men det gör det inte. Det var... Hade du kameran i? Nej. Vem har vi där ute?
Ställ dig där i dörröppningen. Vad gör du i det här huset? Han. Sätt dig på kanten där Tony, av trappan. Brukar du gå i den här trappen? Ja. Jag tycker som ett andetag, va? Jaha. Ställa mig lite mer i hörnet. Så här. Det var så jag såg när jag tittade upp. Som att någon står så som Aha. du är. Exakt så där. Och det är det här hörnet. Men Johan, det var det här ni berättade, va? Ja. Att ni tycker ibland att det känns som att de står här. Speciellt när man står och gör sig ordning på toa eller borstar tänderna. Precis här nedanför, ja. Exakt. Nej, det var så där. Precis när jag tittade upp. Till och med så att jag försöker då med ögonen istället för att rikta kameran dit. Så håller jag på och reagerar bara så här. Vad det jag ser. Mm. Jag ser riktigt att jag kanske hade kameran åt det hållet. Jag är inte säker. Är det okej att vi är här? Vi rörstiklar in i nästa rum här. Mm. Låt fluxen stå där. Ja. Där är en PNB så rätt. Det får nog stå här någonstans. Vi hade kunnat sätta den mot den dörren annars. Är du med? Ja, för där inne var de väldigt mycket och lekte som barn har fått höra på 40-talet. Okej. Men om vi öppnar den och riktar in den där. Vi gör det. Vad klädde vi här nu? Vi riktar den så här då. Vi sätter den så. Det står det går här. Se om det får. Brukar ni leka där inne i det här vindsförrådet? Wow. Okej, tack. Vem har vi här? Kan du backa lite grann? Är det Arne som är här? Okej. Är det Ann som är här? Arne, Ann. Kan du backa undan? Backa undan från speldosen som spelar nu. Du står framför. Backa helt. Backa undan. Kom och ställ dig jämte mig här. Kommunicera via den här och säg ditt namn då. Det är kvinna här. Kom hit istället. Kom och ställ dig mellan oss. Jag kommer backa och stänga av den här helt. Är det något fel på den? Eller? Nej, utan det här är ju... Kan du få in den lite längre in då? Ja, vi provar igen. Vi sätter samma här. Ja. Vi kan bra om den och så provar igen här för att se. Vi kan stå likadant som ni stod innan. Det var jättebra. Bra Du bild. vet hur den fungerar nu. Kalibrera den. Är du kvar där inne? Nu blev det sådär lugnt igen. Backar du undan helt? Är du kvar här? Så, ja. Vem är här? Vad heter hon? Hilda? Helga. Helga. Är Helga här? Det var mannen. Ja, det lät som han sa Helga också. Är det Konrad som är här? Konrad. Tycker du? Jädra röst. Konrad. Jag känner mig så jädra iakttagen hela tiden bakifrån när jag står så här i dörröppning. Det är därför jag står och tittar bakom min axel hela tiden. Filma lite innan då. För jag står ju, ni är jättebra bilder, det klockar inte hur ni står och den PNB-sessionen var ju brutal. Men jag står ju... Och du här är ingenting, så det är det som är. Och som sagt, är det något som är framför den här så är det ju... Ja. Så
Så någonting kom ut eller kom in eller ville visa någonting kring den här. Mm. Är det någonting du vill visa inne i den här garderoben eller skrubben? Smällde det eller? Lät som det, men jag har ju micken riktad mot er. Jag har ju också någonting som... Nu är det ingenting på den. Nej. Men det som säger det är bara... Jag känner ju av det. Ja, och du känner också att det bara försvann där. Det var en urladdning och sen bara... Men det är också så här, det behöver ladda upp lite power igen. För det där var ganska stor urladdning som skedde precis där. Ska vi gå ner till källaren alla tre? Vi testar. Vi testar att gå ner dit också. PNB vet jag inte, ska jag stå kvar där? Det kan vara det. Eller ska vi sätta den vid trappen? Ja, det kan vi Vi också. sätter trappen där vi går, det är bra. Om någon står där i hörnet nu. Plinga en gång där. Eller ställ dig framför den. Eller följ med oss ner till källan. Jag vill ju höra. Ja. Så vi ställer oss och håller oss här kring där gravstenarna. Det gravstenen var. Vi sätter den här. För stenarna var här i va? Ja, där är väggen. Här är väggen va? Vi sätter igång den så här. Det är väl lite trångt här nere. Då har vi satt ut även fluxtoan här precis i väggen där de här gravstenarna var. För det var på den här väggen var ja. Exakt, det var ingjuten där. Ingjuten i väggen i källan här nere då. Så vi provar. Har vi med oss någon här nere? Vad vill du med de här gravstenarna? Du nämnde den innan. Till att rösta någonting. Det är också någon form av minneslund ute i trädgården här. Ja. Med gravstenar och... 2 stycken, ja. Var det då? Just det. Ska jag fråga lite om det också. Har du strött aska ute i trädgården här vid den här minneslunden du skapade? Någonting du vill hälsa till oss? När vi står här kan du kasta någonting här inne. Göra något ljud om du är här med oss. Grönt. Grönt. Den kan göra det. Han vill kasta någonting. Du kan alltså kasta någonting. Kasta någonting om du har sån kraft där nere. Flytta något föremål. Eller vill du att vi ska lämna källaren? Är det här ditt hus? Är det okej att Johan och Johanna bor i det här huset? Så det är lugnt igen. Vart lugnt igen. Fokusen bara sjunk. Alltså, Om och om igen. Hela tiden. ändå är det så pass litet ändå. Det borde inte vara alls något problem. Jävla irriterad. Nu kom den. Den bara blir så. Sen försvinner den snabbt. Och så bang säger det så är det jättebra. Den går inte sakta tillbaka. Är det du som håller på med den här fokusen på kameran?
Jag tycker vi rör oss, eller tycker du att vi avbryter den här nu? Ja. Så samlas vi igen. Och så tänker jag att vi kör en till session där vi alla 4 är med. Det är intressant att den är just en gång att den kan kasta saker. Då betyder det att i så fall att den är lite Alltså jag har ju hört en sten uppe i köket som har blivit kastad en gång. Okej. Så det... Alltså det lät som en sten eller? Ja. För det hittade ingenting som... Det minns jag inte. Nej. Det lät som precis som en sten som kastades liksom. Det vi ska göra nu, vi ska sätta oss här i köket för det måste ju vara ett stråk här emellan på något vis. Så vi sitter nu här, det är Johan och Johanna är med, Tony du bakom kameran så vi kommer köra Polterkommen här. Och det kommer dra igång ganska högt, eller jag behöver inte spela så jättehögt, men det här bruset får vi se om det triggar någonting annat. Vi hör små pip hela tiden, vi vet inte var de kommer ifrån. Jag vet inte vilket instrument det är. Inte om det är en PNB eller... Ja, det är som dyker upp. Den här kommer smälla lite grann när motorn har på sig. Det låter i bordet så det är ingenting. Men drar igång den, men låter lite grann som sagt. Arne? Det verkar så bra. Arne, kan du komma ner hit? Vad vill du att vi ska göra med gravstenen? Bort, tycker jag det. Jag säger det. Eller... Nej. Han har på mitt ben. Jag trodde det var en katt. Det var ingen katt. Har ni något? Kände du något som strök på benet? Ja. Vilka mer är det som är här? Vart vill du att vi ska gå? Vart vill du att vi ska gå? Hem. Var det? Ja, du hör ju Bertil, du har lurar dem riktigt. Ja, det var som sa hem. Var är hem? Så. Dit. Har du begravt någonting i trädgården här ute? Jag ska vi kör spelet på. Den här vill han inte komma igenom. Nej, det lät som att det var svårkommunicerat med den. Ja. Det tyckte jag. Jag tror vi måste ligga på fler frekvenser samtidigt. Nu var det inte jag. Nu var det inte du. Du vill byta till spiritboxen, ja. Kommer du kommunicera då? Tycker vi så? Ja. Nu var jag inte nära. Om det är någon där uppe så får du gärna komma ner nu. Ja, nu plingar den igen här. När du sa det. Okej. Kan du springa där uppe och ta dig ner hit till oss? Smäll. Ifrån trappan. Det är så jävla häftigt alltså. Med hur tyst det blir sen. Ja, det blir så himla tyst. Det är verkligen som en sinusvåg. Ja, det är precis så där. Men det har vi stött på förut. Det här, och det är därför vi säger att det är ingen idé. Då är det bara att sitta och vänta och pausa. Gå in, kör. Då får vi se om vi får någonting här igen. Vad var det?
Vad fan var det? Det måste vara en fågel eller något. Nej. Va? Vart ifrån? Det lät ju som någon skrek. Hörde du det där? Ja. Måste kolla om det är katten. Aldrig hört sådana ljud. Nej, inte jag heller. Men det lät som någon fågel tyckte jag. Jo, men... Nej, Men är fåglar aktiva nu? Varför har inte vi hört det på hela tiden vi var här? Alltså det är inte fiskmås var det inte. nej, jag trodde... Nej. Det lät som en sån där barna får på kalas typ. Eller hur? Det lät som en leksak typ. Ja, hundleksak. Ja, det var precis. Och de som jag sa innan att de har ju... Han berättade att de hade 11 hundvalpar uppe i den Just där det. skuffen där vi fick den... Ja, kattvinden. Ja, kattvinden där uppe. Men hörde ni det högt? För jag hörde det skithögt. Ja, det var jättehögt. Men hörde ni var det kom ifrån? Det Nej. var ju hit Jag- eller så... Ja. I trappen uppifrån eller? Eller var det utifrån? Vet Eller? inte om det var utifrån eller uppifrån. Ska vi gå upp då? Ja, jag vet inte vart det kom. Jag gick hit bara. Eftersom du ser fågel då vill jag ju gå ut och titta om det är en katt som satt och jamade här. Men det är ju absolut Men det var inget jan. Det där var Nej, det var... Det var Men det är precis en hundleksak. Det var Ja, exakt så jag som hörde. det nyper ihop så här. Precis. Vad var det? Har ni hört det där innan? Nej, Nej, nej. Eller ska vi stanna en liten stund till här? Om du kommer tillbaka. Hör där. Ja, det var lite coolt ljud. Om just nu pratar om hundleksaker, det där, då satte du... Ja. Så som jag hörde det i alla fall. Ja. Det var lite som en hundleksak. Kan du göra det där ljudet en gång till? Det finns inget sånt som kan låta så i barnens rum. Någon leksak. Nej. Nej, det var det första jag tänkte på när du sa det. Jag menar vi har ju suttit här. Ni har inte hört det innan, vi har inte hört det sen Nej, vi jag har kom hit. aldrig hört det. Nej. Vem var det som gjorde det där ljudet? Kan du göra det en gång till? Men jag tänker på, du kände också Nicke någonting vid benen. Det kanske var en hund. Det var ett väldigt sammanträffande. Ja, det Att kändes du som att kände- du vet en katt eller någonting stryker förbi. Jag funderar bara, tänk om det är en hundvalp. Alltså pipljudet från en hundvalp. Men jag tänkte hundvalp. Du sa att de hade djur in i den här vinden när vi fick PMB-utslag. Exakt. Men den är ju öppen fortfarande. Eller? Stängde vi garderoben? Det vet jag inte. Jag tror Nej, PMB står kvar mot den. Nej, jag tog den bort står i PMB. trappan. Ja. Vad sa du? Den står väl i trappan va? Ja, just det. Ja, det är just det. Men den är öppen, garderoben. Och nu är det ju svårt också att säga så här. Är det en energi som gör det här med hundljudet eller är det energin av ett djur? Mm. Ingen aning. Nej. Det här är jättesvårt. Jag menar, jag kände bara det jag kände. Och det är som när vi satte igång våran PSD, den här Paranormal Static Device detektorn, så då såg det ut som om du stoppar ett, vad ska man säga, du tar någonting och stoppar in emellan massa djur eller någonting, så går mot olika håll. Så betedde den sig. Vi hade den där uppe. Då sticker det först, börjar den lysa så, sen sticker den ditåt. Sen börjar den lysa här igen och så sticker den åt andra hållet. Vi har aldrig sett en sån göra någonting liknande överhuvudtaget. Det är som att energin dyker upp, att den springer åt olika håll, som att du får dem att skingra på sig. Mm. Som om du skulle ha 2 eller 3 katter eller någonting och så sätter du något i mitten och de springer åt varsitt håll. Då ska vi gå upp en sväng? Ta med spiritboxen så går vi upp också. Det var väldigt lugnt här inne nu. Ja, det känns som helt annorlunda här inne. Ja, jämfört med innan. Ja. Den är öppen fortfarande. Okej.
Har vi någon här inne? Vad hörde ni? Hörde du? Oj, nästan samma ljud. Ja, alltså ett litet djur. Ja, och fokus är bra. Ja, men när vi öppnar upp den här då får vi det här ljudet. Jag fattar inte. Jag blir så här, jag vet inte vad jag ska ställa för frågor ens. Jag blir så här, vänta, hur ska vi förflytta oss från mänskliga energier till djurenergier helt plötsligt? Men vad vill den förmedla då? Är det att den bekräftar det du pratade om, Johan, att du även har haft djur? Ja, antagligen. Och vad pratar vi då? Pratar vi Arne-tiden eller pratar vi hans föräldrar, Konrad? Det måste ju varit när han var ungdom. Ja. Men ska vi testa lägga PNB:n efter golvet då? Prova. Se om den stryker sig grejer efter golvet. Ja, det är djur där. Ja. Nu vill man ju som bara sätta allt efter golvet. Jag kände det på benet. Vi får det här ljudet av som små, alltså ljud, alltså om det är hundvalpar, jag vet inte. Nej. Det är jättesvårt. Mm. Kom in i det här rummet, kom då! Jag vet inte, vad ska man göra? Jag har ingen aning. Det var Helt intressant. nytt alltså, det här är helt nytt. Kommunicera med djur. Ja, alltså. Jag vill kolla så här då. Fråga om energin är runt omkring, vet om det är något djur här inne. Finns det något djur här inne? Finns det små hundvalpar som springer runt här inne? Det där är som ett jobb. Ja. Hur många är de? Kände du av de här hundvalparna, Arne, när du var här? Något i bakgrunden som pratar. Ja, jag vet det. Det var ju rakt igenom, där var en dörr. Det här är så jävla svårt nu. Det är som att man fokuserar hela utredningen. Först man varit här uppe, det är ju här energin vi letar. Som, Ja. och nu helt plötsligt så bara pum. Men gnyljudet. Mm. Helt otroligt. Och så går det som i vågor hela tiden. Det är så här, toppar, dalar. Men man känner det i kroppen också när man är här att nu är det lugnt. Man känner bara att det här är nu är det. Känner ni också så? Ja, nu är det frid och fröjd. Ja, Ja. Ska vi ta oss ner oss igen då? jag tror det. Vi tar med de här grejerna ner. Ta med dem. Märkligt ljud. Oha. Precis när jag säger att vi ska bryta, då börjar PNB:n ute i hallen. Okej. Vem har vi där nu? Vem har vi där ute? Kan du visa dig för oss? Antingen som en skugga eller som en ljusgestalt. Tack. Är det Arne som står där? Eller, jag vet inte. Eller En hundvalp. en hundvalpen som är på väg upp. Jag vet inte. Kommunikation går igång. Är det Holger? Vem har vi här nu? Marie. Var det så? Jag vet inte. Vem är här nu? Barn. Det var en man som sa bara barn. Det här är så jävla intressant. Nu fick det någon som stanna kvar här. Ja. Ja, nyss var det som okej, vi packar ihop då så går vi ner. Tycker de om att barnen är här kanske? Tycker du om att barnen är i det här rummet? Som, ja. Vad fan händer nu? Nu stängdes den av. Jag vet inte.
Allting är igång. Som vanligt. Det kommer ingen ljud igenom. Starta om allting. Kan du visa dig i spegeln där ute i hallen? Vad är det här nu då? Är du inne där i sovrummet? Spring förbi spegeln en gång. Den här dog. Alltså, jag har fått ut något ljud. Alltså dog högtalaren? Allting, högtalaren blinkar att den har signal, alltså... Batteri och allting kvar? Allting. Men jag får inte kommunicera med den här. Den funkar inte. Det var konstigt. Jag kan dra igång spiritboxen så här. Så, då har vi ljud. Eller? Ja. Då blir det så här tyst. Ja, just det. Därför vill vi ha den här högtalaren. Har du inte batterierna heller? Nej, jag drar igång den nu. Och så drar jag upp ljudet. Det är maxljud. What? Jag får ingenting. Ja, den vill inte kommunicera. Nej. Där hör ni. Jag har ju ljud. Och det är ljud? Jag har ljud. Men jag får inte det från spiritboxen. Jag får där i spiritboxen. Okej, jag ska inte använda den här mer då. Men då vill jag att du går framför den här igen. När jag ställer lite frågor. Jag ställer en till grej här. Du kan komma så nära som möjligt. Och ställer du bredvid den här. Och rör vi den så kanske det börjar lysa. Eller har vi någonting annat som rör sig där ute? Vad är det för? Smäll nerifrån. Jag hörde ett... Alltså. Ja. Och sen det var en smäll där inne. Eller där nere. Ja, det lät som... någon suck eller något. Hörde du det? Batteriet, vi måste byta batteri. För nu gick det från halva batteriet till en plupp kvar. Men skojar eller? Nej. Vad är det som händer nu då? Nu söks du ut. Jag måste stänga den här sektionen som vi tappade. Du måste hämta ett nytt batteri. Och fokusen försvann. Men nu var det väldigt mycket precis. Niklas sprang och hämtade batteriet till det här. Jag gick ner och hämtade batteri. Kommer upp hit. Vi hinner ju såklart. Vi har inget som kan verifiera att det kan gå under här. Men vi är några stycken. Jag kommer hit. Den här går bananas nu. Som att du drog med dig någonting upp. Med mig upp. Mm. Okej, om du är där ute i hallen, kan du backa då? Eller kom in helt i det här rummet. Då stänger jag av den. Det som är intressant är att den suger kraft ur den här. Nu kommer den tömma och dränera PNB:n i så fall. Det var så jävla häftigt. Alltså först, spiritboxen har jag här. Funkar inte. Nu kalibrerar den. Så om det är någon där fortfarande. Ja, vänta, om du backar tillbaka till det du sa. Spiritboxen slutar funka. Någonting händer med högtalaren. Ja. Ja. Batteriet här mitt dräneras. Ja, det här har tagit helt slut. Den här börjar nu igen. Du sa precis Johan att det är något som bygger upp. Mm. Om du är på väg att bygga upp något, ställ dig framför den där som den spelar hela tiden. Gör det nu. Ställ dig där. Ta all energi från den då. Sen kan du ta energin från den här. Ska vi gå ner ändå? Vi tar ner den här, eller sätter den i trappen igen. Det gör så. Ta med, vi trotsar lite grann för att se vad som händer. Intressanta grejer nu. Det är som att det leker med oss lite grann nu. Ja, men lite så känns det. Vad säger ni? Intressant. Mm. Det händer mycket nu. Ja. Ja. Och har klockan än slått? Det är frågan. Den är 5:12. Ja. Det började efter 12 va? Exakt. Känns som man skulle kunna få en grand final, att det kan bli ett ganska högt ljud eller någonting. Mm. Kan du göra något högt ljud här inne? Eller det ljudet vi hörde innan? Tänker nu, vi kanske ska sätta oss i vardagsrummet istället. Det har vi inte varit. Nej, vi har inte heller kylen så mycket. Nej.
Nu försöker vi se om vi kan få något sista härifrån nu då. Något som... PRP. Vad var det? Jag flyttar inte till köksbordet. Jag tycker precis att det kameran mot här. Nu gör det en gång till. Arne, har du så mycket kraft att du kan flytta en av de här stolarna? Det är ju intressant. Nu lämnar vi där. Då sätter vi igång där. Ja. Nu satte jag en kamera på det här. Nu får vi se då. Om den lyckas dokumentera vad som händer där inne. Jag har till och med lite av fönstret så vi kanske ser om det är något som går ner för trappen också. Men om jag ska tro rätt så tror inte jag den kommer kunna fånga någonting. För att nu kommer det inte hända någonting för nu har en kamera där. Exakt. Så stänger jag av den så kommer vi få alltihop. Det här påminner lite grann. Vi har ju ändå kört några utredningar där det verkligen varit så här. Så om det är någon ute i köket nu. Kan du röra med den där järnpinnen där på bordet? Helt lugnt. Helt lugnt. Ja. Det var det vi misstänkte, jag och Tony. Det är därför vi sa vi tar inte med övervakningen och sätter upp den. Utan vi försöker göra det på det här sättet. Genom att sätta ut ett instrument som låter och sånt så vi vet okej, nu händer det någonting där uppe. Vi vet vad det är för instrument. Så går man upp. Så börjar det på bottenvåningen. Och nu ska vi se om vi kan få den att gå igång fast vi har kamera på den, men jag tror inte. Om de energierna samlar all kraft ni har. Och så går ni till köksbordet där. Och så tar ni tag i den där järnpinnen tillsammans. Gör det en gång. Så lovar jag att jag packar ihop allt jag har här och så åker jag. Så ska jag inte störa er mer. Nu blir man så här när man sitter här nu. Nu vill man ju höra mer om det gnyljuden. Man vill höra mer av instrumenten. Men är det oftast att det blir, alltså, ju mer klockan går, att det blir mer aktivitet? Nej, jag tror inte det blir det på det sättet heller. För att vi ska ju åtanke att ni är ju under här dagtid här. Ja. Vi känner det också under dagtid. Nattid så går ju våra kroppar, vi blir tröttare, vi sänker garden lite grann. Plus att det blir mörkare ute, vi blir mer känsligare för, vad ska man säga, förändringar som sker. Alltså vi är ju alltid trygga så länge vi är innanför våra egna väggar, om man säger så. Och när mörkret kommer så är du fortfarande trygg. Du kan ju tända en lampa, du kan göra det här, du gör en tryggare miljö. Men när du släcker ner och synen inte får vara riktigt med heller, då startar ju alla andra synen i kroppen. Som är både försvar och tänka att nu måste jag ju försöka höra om det är fiender nära, om man tänker tillbaka i hur det var. Och då blir det att man triggar de andra och då blir man mer, vad ska man säga, på engelska heter det aware, men alltså man förstår medveten om mer lyhörd. Ja, precis. Men hade ni suttit i köket nu, ni hade tänt i köket, hade suttit och tagit en kopp kaffe och så hör ni gnyljudet, ni hade ju absolut inte reagerat på det. Nej. På det sättet. Då hade man tagit, all logik hade bara slagit bort det. Men det passar så bra in i allt vi har gjort här nu. Först är det jag känner runt benen som att jag tror att det är en katt och så bara, får man det pipljud antingen från en liten valp eller om det är ett ljud från en leksak. Liknande. Som ni ser också, nu är det en kamera som spelar in i köket, då händer ingenting. Nej. Så det är intressant. Knacka någonstans. Så jag vet att ni hör mig. Nej, det var lite. Ska vi prova då? Jag stänger av kameran där ute. Nu stänger vi av den då. Det är ingenting som filmar där ute. Ingenting som registrerar. Om någon är i köket där nu. Kan du ta tag i den där järnpinnen där?
Nu är det så lugnt igen. Ja. Nej, det är galet. Jag känner ju mig en gång så fort det börjar bli på gång för att jag får typ panikångest. Jag förstår. Precis innan det slår ut. Ja. Innan det ger utslag på maskinerna liksom. Vi provar igen då. Okej, men då börjar vi packa ihop lite. För jag tror vi kanske inte får så mycket mer, Tony. Ja, det känns som att man kommer som inte någon längre just nu i alla fall. Nej. Och frågan är, det ska bli intressant att se här nu efteråt om det blir lugnare eller om det är samma. Om någonting fick sagt någonting så får vi se vad analysen säger sen också. Ja, exakt. Eller om det blir värre här. Ja. Vad gör ni om det blir värre? Om inte det här försvinner, vad är plan B? Då ringer vi er igen. Då får vi komma tillbaka. Nej, men det är kanske tidigt medium. Ja. Och rensa huset. Rensa, Ja, och försöka få bort gravstenen kanske. just det. Mm. Och om ni får upp gravstenen så bara dumpa den till det hemsökta museet. Ja, exakt. Där passar den in tror jag. Ja, ja men grymt hörni. Yes. Tack för att du fick komma hit. Tack själva. Tack själva. Denna utredning var väldigt speciell att få utföra. Vår främsta uppgift var att försöka dokumentera ner det som familjen upplever och se om vi kunde få fram vad som eventuellt ville förmedlas till familjen. En uppgift som blev svår att få fram men som vi under utredningen fick små glimtar av. Bland annat när vi får igenom ordet gravstenen som är väldigt relevant i huset, så drar vi slutsatsen att något ville få fram att de var medvetna om att vi var där och att vi ville försöka ta reda på mer. Det som blev helt nytt för denna utredning var att vi fick kontakt med husdjur som funnits i huset. Vad var det? Vad fan var det? Dessa fick vi både känna av och höra i form av att det lät som att en leksak pressades ihop vid ett tillfälle. Men att kommunicera med djur är något som är lättare sagt än gjort. Och vi hoppas att detta är något som inte är allt för störande för ägarna att ha kvar om de nu väljer att stanna. I ett försök att skapa ett lugn i huset så är nu gravstenen flyttad och placerad i det hemsökta museet. Efter att den flyttades ut från huset så upplever ägarna att det är lugnare, även om de känner av att någonting finns kvar innanför väggarna. Så vi har nu beslutat att ett lokalt medium ska försöka hjälpa familjen så att de och de eventuella andarna som är kvar äntligen ska få ro.